Hej, välkomna till YouTube-kanalen Palmemordet. Jag tänkte bara kort rapportera att Sven Anér bloggar igen trots sin höga ålder, tekniska problem och så. Tyckte han att det hände så mycket runt Palmemordet nu att hans blogg är igång igen. Ni hittar den på den här adressen, svenanerpalmemordet.blogspot.se. Jag tänkte bara läsa den, en post här, jag tänkte vara lite intressant. Sven har då skrivit till riksåklagaren Kerstin Skarp, vice riksåklagaren Kerstin Skarp. Och då säger han 7 mars 2016 skrev han där. Holmér och Avsan var gamla partners. Vad gör man inte för en partner? Till jobbet vid Dekorima behövde Holmér en polis han kunde lita på. Självfallet blev det Avsan, kompisen, polaren, partnern, Antti och Hasse. Hasse och Antti. Jobbet gick som smort. Inga bekymmer att ta trapporna upp till åsen. Holmér fanns på plats och inspekterade och var aldrig i Borlänge. Och när marsmorgonen grydde var Sverige ett annat. Holmér satte sig till rätta i chefstolen och inledde jakten på mördaren. Flera bra 33-åringar och kurder fanns att ta till. Och när 3 år hade gått kunde Hasses alla efterföljare spela ut trumfkortet Christer Pettersson från Rotebro. Dags att slutgiltigt narra oss. Och ännu 30 år efter Dekorima tror många att det var nog fan Christer. Men det var inte. Det var Hasse och Antti. Den där dagen då Sverige blev ett annat. Därför att ingen i toppen någonsin slog larm. Glöm Sverige. Eller kan Sverige räddas? För er som inte vet vem Sven Anér är så är han nog den mest intensive av alla privatspanare. Han har alltså forskat i Palmemordet sedan dag 1 skulle jag vilja säga. Och nu är han alltså tillbaka och igång igen. Välkommen tillbaka in i matchen Sven Anér. Och vi kommer givetvis att prata om det han pratar om här när vi tar upp polisspåret i podden. Men för att kunna göra det så behöver vi hjälp på patreon.com/palmemordet. För det kommer att vara ett heltidsjobb och prata om polisspåret kan jag garantera. Så då behöver jag finansiera mat och dryck under den tiden. Typ. Tack så mycket för att ni kollar. Jag kommer att göra lite så här mellanavsnitt. Jag har gjort det förut och så här, men jag är så laddad och liksom prata Palmemordet så att jag... Det räcker liksom inte med ett avsnitt i veckan. Men det avsnitt som kommer på onsdagen är alltså podcastavsnittet och är det viktiga. Tack för att ni lyssnar.